Som ni ser så har vi kul och dansar och träningarna börjar igen 1 september här inne på Arlövs teater. Alla vuxna och barn är välkomna. Det skulle vara jättekul om vi kunde få igång en barngrupp också. Det blir trängt. Det måste platsa bak.
alla barn och alla vuxna. Nu ska vi dansa ringlekar. Kom upp och dansa med mig. Det är ingen bra mick. Ah, det var min fot. Vad skulle jag ta ditt plats? Vi kan inte ha det.